Det var ju någon var rädd för att bygga om. Många var där fucking shit i rädd för allt här i världen. Och vad var det om? Det var fan med det bästa som kunde ha skett här i världen. Kjem ifrån ei lita bygd med små og enkle kår, da folk er sjel og frihet enda rår. Da brua krysser elva og grusveien trekk til, i ei bygd da tida lenge har stått still.